Vi fortsätter arbetet med vår portfölj. Jag tänkte att vi den här skulle titta lite på hur vi kan styla navigationen. Det vill säga de två länkarna vi har här uppe i toppen. Och det är ju det här elementet som heter header. Sen har det nav. Oftast så vill vi gärna designa våra olika element med hjälp av klassar. Då vi inte vill att alla element av den här typen blir designade på samma sätt. Så vi börjar med att vi ger vår nav en klass och vi kallar den topNav. Det är alltså den här som är längst upp. Om vi vill ha haft en navigation lite längre ner så kanske man vill ha kallat den bottomNav eller man så. Så nu har vi gett den en klass så kan vi designa de olika det här elementet på ett visst sätt. Vi kan till och med, om vi vill här nere, ge de olika A-taggarna, det vill säga länka, anchor tags, länka, även de ger vi en klass. Det som jag tänkte vi skulle göra var att vi gör länkarna lite större, lite tydligare att se. Jag tänkte även att vi skulle försöka få upp dem så att de har stora bokstäver, versala allihopa. Och sen tänkte jag att jag skulle använda en konstruktion som blev tillgänglig i CSS 3 som är en rätt ny standard som heter Flexbox för att fördela länkarna jämnt i den boxen som vi har här som är 700 pixlar. Så jag tänker att vi börjar med att designa de olika länkarna. Så det vi gör det är att vi skapar inne i style.css skapar vi en nytt element eller ny konstruktion, navlink. Och vi vill ju göra texten lite större. Vi kommer senare i den här filmserien titta lite mer på typsnitt. Så vi börjar lite enkelt med att sätta font size och vi vill ta 16 pixlar istället. Och sen vill vi ju ha att alla skulle vara stora bokstäver. Så text transform heter den, det attributet, och vi sätter värdet uppercase på den. Så nu har vi alltså ökat typstorleken och vi har satt det till uppercase. Så låt oss titta på hur det ser ut. Vi har alltså mi-redovisning, vi fick inte större text, det kanske var 16 redan innan. Så kan vi ju öka på lite extra med 18. Och vi ser, vi får lite större texter. Nu ville vi ju kanske också att vi inte har det här strecket under, det ser ju lite hårt ut och så. Så vi kan ta text, sen finns det ett som heter text decoration. Och det som finns nu det är att det egentligen står underline. Men vi kan göra det genom att säga none istället så får vi dem utan. Men då kanske man ändå vill markera att det här är en länk. Så när man hovrar dem så vill vi att raden under ska synas. Så vi använder det som heter en pseudoklass, navlink. Och sen använder vi colon hover. Och då tar vi text decoration. Vi vill ju ha att det fortfarande ska vara 18 pixlar och att text transform ska vara uppercase. Och det är ju egentligen bara text decoration som vi vill ändra till underline. Så nu när vi laddar om sidan så ser vi att raden under kommer, eller linjen under där kommer när vi håller över. Precis som vi hade tänkt oss. Då så. Nu pratade jag lite om att vi skulle använda Flexbox. Och Flexbox använder man för som ett nytt sätt att placera ut element på sidan. Och för att vi ska kunna använda Flexbox så använder vi det på containern för de elementen som vi vill ska placeras ut. Så vi använder det på klassen topNav. Så vi skriver punkt topNav.
Och sen använder vi display. Flex. Sen vill vi ju att det ska vara på en rad. Så vi har ett element eller ett attribut som heter flex direction. Och då har vi möjligheten för att ange det som row. Sen vill vi ju att det ska placeras ut på ett vad ska man säga, själv ska liksom lösa hur det placerar ut sig, och då använder vi något som heter justify content, det vill säga hur ska det placeras ut, och det, även där har vi lite olika möjligheter, men vi vill använda den som heter space around. Så när vi laddar om sidan så får vi ju dem placerade ut i mitten. Och nu blir det ju inte så jättesnyggt längre med den här emellan, pipen som den heter. Så vi tar bort den. Och sen passar vi på samtidigt att lägga in de länkarna som vi kommer ha till kursmoment 1.html. Så nu har vi alltså tre länkar som kommer att placeras ut på bästa möjliga sätt. Så vi har alltså tre länkar här. De får under stryket när man hovrar, och de är placerade ut på ett bra sätt längst upp här. Det var det jag hade tänkt säga lite om navigeringen. Vi kommer att titta lite mer på färg och hur vi kan utnyttja det. Och sen kommer vi att titta vidare på typografi och eget typsnitt för att snygga till det lite. Men det blir de kommande videorna.